hallå! Jag tänkte vi skulle ta och kika på ett lite större exempel. Ett gissningsprogram. Tanken är att man får en fråga om att gissa ett tal mellan 0 och 100 och sen ska man hålla på och gissa tills Tills det blir rätt. Jag tänkte vi kan ta och eh, koda ihop ett sånt här program. Eh, programmet kommer inte att innehålla några som helst nyheter. Vi kommer att bara använda de byggklossarna som vi har lärt oss under kursens gång. Och eh, helt enkelt få ihop det där till ett fungerande program. Om vi tar och kikar på hur saker och ting kommer att fungera. Så ska vi ha ett program som heter Gissa tal. I det programmet så ska vi slumpa ett hemligt tal. Därefter ska vi loopa någonting tills man håller på och spelar helt enkelt. Och efter man har spelat färdigt så ska det komma ut en text där det står att man har rätt på si och så många försök. Så den här loopen gjorde jag i en liten grön färg. Det betyder att under den så finns det andra saker som ska hända. Så vad är det då som ska loopas? Och det är då det som står på nästa rad här. Vi ska öka hur många gånger man har gissat. Vi borde sätta antalet gissningar till noll eller liknande tidigare. Sen ska man gissa på något tal och när vi har gjort det ska vi kolla om den här gissningen var rätt eller inte. Och den här kolla gissningsgrejen den kan då ge upphov till tre olika saker. Antingen hade man alla rätt på gissningen. Eller så gissar man på ett för lågt tal. Eller så gissar man på ett för högt tal. Och min plan är att det är precis det som vi ska ta och koda ihop. Så hur gör vi då det? Vi tar och hoppar in i Visual Studio Code och ser vad vi kan åstadkomma där. Jag har skrivit själva frågan här. Slumpa ett hemligt tal 0 100. Loopa och isa på tal och så vidare. Vi tar och börjar programmet med att komma fram till att vi behöver en main funktion för någonstans borde ju programmet starta i alla fall. Vi ska ha ett slumptal. Vi ska generera oss ett hemligt slumptal så jag behöver säga eh, random eller lika med new random för att kicka liv i slumpgeneratorn helt enkelt. Sen vill jag slumpa fram ett hemligt tal. Jag gör en variabel som jag kallar för hemligt tal. och Det här hemliga talet ska vara en siffra mellan 0 och 100. Så rnd.next 0,100. Det där ger mig ett hemligt tal mellan 0 och 100. Men att skriva siffran 100 rakt upp och ner i koden, det är inte speciellt vackert. Man brukar tänka att siffrorna minus 1, 0 och 1 kan finnas i kod, men inga andra helst. Det där låter som en bra tillfälle att lägga en konstant. Så i klassen så gör jag den här konstanten. Jag lägger den i klassen därför att då får alla funktioner i den här klassen åtkomst till den här konstanten. Så jag säger konstint, vad ska vi kalla den, max tal. Och säger att den där ska vara 100 istället. Nu kan jag säga att jag vill slumpa ett tal mellan 0 och maxhemligt tal istället. Mycket snyggare. Om vi kommer ihåg den här bilden över vad som ska hända, i vilken ordning vi ska göra saker och ting, så vet jag att nu kommer det en loop. Det är nu själva loopen kommer, själva spelloopen. Och den här loopen, hur, ska, hur länge ska den hålla på? Vi ska hålla på så länge man inte har alla rätt. Okej? Okay. Så länge man inte har alla rätt så ska man hålla på och lopa vidare och gissa på ett nytt tal. Hur tar vi då reda på om man har alla rätt eller inte? Ja, man borde ha ett tal som man har gissat på och det här hemliga talet. Det borde vara det vi skickar in och så kollar vi om den här gissningen och hemliga talet stämmer överens eller inte. Gissning, ja. Vi har ju vi behöver nog ha en integer som håller koll på vad man gissar på så jag säger int gissning. Den här gissningen borde vi också hämta in från tangentbordet så vi tar väl och gör det. Jag säger att gissning är lika med console, nej förlåt, int.pars. Jag tolkar det här som kommer in från konsolen som om det vore ett tal Försöker med det i alla fall. Så vi hämtar in en gissning. Och vi har det hemliga talet. Nu har vi allt som vi borde behöva för att kolla om, om man har alla rätt eller inte. Jag kopierar den här texten så slipper jag skriva det där två gånger. Jag vill ha en funktion som ska kolla om man har alla rätt eller inte. Som indata så ska vi få en integer-gissning. Det man har gissat på. Och en annan integer som är det hemliga talet helt enkelt. Den här funktionen ska svara på frågan om man har alla rätt eller inte. Antingen har man det eller har man det inte. Det låter bol lång väg. Så om jag har alla rätt så ska jag returnera true. Och om jag inte har alla rätt ska jag returnera false. Så. <hör> Hur kollar jag om jag har alla rätt då? Vi kollar helt enkelt om det gissade talet, if-gissning. har vi den? Skriver inte jag gissning? Jaha, jag har skrivit något knepigt. där. Ursäkta mig, så där har vi måsvingarna. Vi kollar om gissningen som vi matade in, om gissningen är samma sak som det hemliga talet, då har vi gissat rätt. Bra jobbat! Vi kan returnera true. Svaret på frågan har alla rätt blir true. Men det kan ju också bli att vi inte har alla rätt. Då returnerar vi false. Sådär! Jättebra! Utöver det här så kan man ju ge lite hints också. I uppgiften stod det ju här att om man gissar för ett för litet tal ska det komma ut att man ska gissa högre eller gissa lägre. Så vi tar väl och lägger till kontroller på det där. Om gissningen man angav är större än det hemliga talet. I sådana fall ska vi skriva ut texten console.writeline. Om gissningen var större, då säger vi gissa lägre. Och på samma sätt, förlåt det ska ha en äls här också. Om gissningen så gör vi det där. Vi kan skippa den där giss eller elsen också naturligtvis. Där har vi en för om det blir lägre. Vi behöver även om om, det, om gissningen var större än det hemliga talet, då kan vi eh, säga gissa högre. Så. <hör> I den här funktionen har alla rätt, så kan några olika saker inträffa. Antingen är allt helt rätt och då returnerar vi true. Annars så kollar vi om gissningen är större än det hemliga talet. och skriver vi ut vissa på ett lägre tal. Om gissningen är eh, större än... Förlåt. Där. Ska vi se här om vi får rätt här. Om gissningen är mindre. Just det, om gissningen är mindre än det hemliga talet och ska vi gissa på ett högre tal. Eh, om någon av de här uppfylls så returnerar vi false. Det är det sättet vi kan komma ur funktionen. Eh, vän och våning kanske undrar varför har vi inte return false på de där två? Vi skulle kunna ha det också. Det blir lite kortare att skriva för jag returnerar antingen true om allt är rätt och om inte allt är rätt, det vill säga dena är större eller mindre än, då kommer jag returnera false efter jag har gjort en utskrift så det där kommer att fungera. Sådär! Nu tycker jag att den här funktionen har eh, gjort sin grej. Så efter det där är färdigt så kan vi väl skriva ut grattis. För enda sättet att då komma ur den här follow loopen är att gissa rätt. Så vi kan väl skriva ut en liten text. Grattis! Du gissade rätt efter... Ja, si och så många gissningar. Ant... Gissningar. Försök. Så. Vi behöver ju öka antalet gissningar för varje gång man gissar också så jag tar och kopierar den där texten. Vi behöver ju en integer för själva gissningen vi anger och vi behöver även en, en lagringsbehållare integer för hur många gånger man har gissat. Så vi läser in en gissning och sen så ökar vi antal gissningar med en. Skulle kunna skriva ut en liten tjusig text här också så att man vet vad man ska göra när programmet håller på. Console.write äh, Ange din isning. kolon. Så nu har vi kört det här och jag tycker att det här ser helt rimligt ut så vi tar väl och provar det här. <laughs> det finns många olika sätt som bekant att starta programmet på. Jag använder ett sätt som är med snabbknappar och då skulle kunna trycka på play-knappen där och uppe också. Men... Sådär, ange din gissning. Jag gissar på 50. Gissa högre, gissa på 75. Gissa lägre, gissa på 66. Gissa högre, gissa på 72. Bra, det var 72. Jag gissade rätt efter fyra försök. Och om ja, jag får säga det själv så jag är jag grattis. Så jag är glad att det där fanns på video nu. För fyra försök är bra. Eller tur, vilket man nu <går> föredrar. Sådär. I uppgiften stod det också att vi ska säkra programmet mot att man anger något annat än tal. För om vi tar och eh, kör programmet igen. Och så anger jag en gissning. 50. Okej, gissa lägre. Jag gissar på Blaha. Oj, tok-crash blev det här. Det där vill vi ju egentligen inte ha. Så vad är det i det här programmet som kan ge upphov till tok-crash? Ja, här matar vi in saker. Det där med att mata in saker, där kan saker och ting gå fel. Så det jag gör är att lägga en try och catch runt det där. Jag försöker att hämta in en gissning, men går det inte så fångar jag det där. Saken som eventuellt kan gå fel. Så, <hör> vad börjar jag då göra i catchen? Just nu gör jag ju ingenting. Så skulle kunna ta och se till att fixa till det där lite grann. Vi kan väl säga att gissningen ska vara något felaktigt bara och sen så kan vi skriva ut en liten text att... Eh, eh, vad ska vi ta? Vi skriver ut eh, gissa bara på tal 0 till 100. Men som bekant, vi ska ju inte ha så mycket tal utskrivet. Så snyggare vore ju att istället för tal skriva ut det där konstanten vi faktiskt har. Så maxhemligt tal är ju det största talet som vi kan <laughs> slumpa fram. Så vi gör på det där sättet istället och testar att köra programmet nu. Ange din gissning. 50. Gissa lägre. Då gissar jag på blaha. Och nu skriver vi in text. <laughs> och vad blir det då? Ja, då blir det ju fel. Gissa bara på tal mellan 0 och 100. Så här ser vi att eh, den här variabeln som vi sköt in där det fungerar alldeles strålande också. Så nu får vi gissa igen på något riktigt tal. Håller på och gissa och isar och gissar. Eh, 52. Lägre. Kan det vara 51 då? 50. Gissa inte jag på 50? Gissa lägre. Jaha, nej du, här, här är jag ju tokigt. Lägre än 25, högre än 10. issa på 17. Åh, det var 17. Efter 11 försök. Det där är inget man kommer i Guinness rekordbok med. Men på det sättet i alla fall så skulle vi kunna tänka oss att lösa det där programmet. Eh, mycket bra grej när vi gör ett sånt här program är att vi har en, någon form av diagram utskrivet så att vi kan se i diagrammet, i flödesdiagrammet eller vad man vill kalla det, hur flödet i programmet som ska vara. Det är lättare att rita upp ett sånt flödesdiagram och sen koda utifrån flödesdiagrammet än att sätta sig och knacka koder rätt. Så tänk gärna igenom vad man ska göra för man gör det. Som jag gjorde nu till exempel. Okej, okay, vi fick programmet att funka. Ha det så gott. då!